I den här duellen utmanar sportjournalisten Lassan Relmer med sitt eget recept på inlagd sill med pelargoni. Här kommer då världens tuffaste sportkille och som drar då hit en blomma. Orange Fizz heter den. Ja, men jag är alltså en mjuk kille och det tror jag de flesta killarna är innerst inne. I och med att Lasse kör den lite mer feminina stilen. Men jag menar, det är lite handväska över honom just nu. Och det köper vi allihopa. Så kör jag den lite mer graviga. Jag kör lakrits, pano. Det är lite stak i det. Det är klart. Nu får inte spriten koka bort. Ska jag hälla upp den här så ska vi kyla ner den snabbt. Jag skulle säga att det är en genial rätt. Du kommer att bli varsad. Du menar att jag kommer att bli förvånad? Ja, du kommer dessutom att förlora. Jag lovar det. Du har tagit, jag tror att du har tagit en spritsort som du inte ens tycker om. Fänkål, jag har konkvats. Den är svår att knäcka. Och lite morötter. Sen har jag kokt upp en ljuvlig lag här med lite anis och dillfrön. Nu häller jag den där härligheten här över. Och nu kör jag i detta. Visst känns det som att du inte kommer att vinna idag? Hostmedicin? Ja, det är hostmedicin. Hostmedicin sill. Är det en bra idé? Ganska snyggt måste man ju säga. Lite snyggt för det faktiskt. Det ljusgröna gröna och orange, det var ju skitsnyggt. Ja. Åh, det är spännande. Den är inte så god, men den är väldigt snygg. Nu ska vi höra vad juryn har att säga. Jag har ganska god smak, men jag gillar inte konsistensen på sillen. Det är gott med fänkål, det gillar jag. Mm. Det här var väl originellt. Mm. Apelsin. Mm. Apelsin? Nej, det här tycker jag inte om. Här har vi det. 3-0. Den är jobbig för då är det kanske inte någon som har tyckt om den andra. Då är någon väldigt överlägsen. Ja! Jag vann! Åh, med 3-0 också. Den är jobbig.